Hei tid, så var det atter her vi en nødjon parste av Gjerstamal. Vi hjertelig velkommen til sendisene. Vester Daniel Adol Jakobsen, og Tjamar Paul Ferre og Eisne som gjester, og Anja Hansen tekniker. Så jeg får spørre til Paul, hva ligger du inn i Gjerstad i det? Ja, til ta nødja mennesker. Ja. Det är inte skapningen alltså som över hot inte men nu så gärna vet vad det skenast och till morgon och vecka så. Och så gärna ta över det helt vi tror morgon. Om vursdamen alltså att starran i vursdamer och skutcha det levit och anken kan för att ut i löve åttan hit några människor. Det är nog inte skapningen det som Jesus säger vid Nikodemus där han kom till Lansara natt och själva Jesus han sa också när Nikodemus där han kom han visste vad han också ja så han kunde föra bort in i problemet John vi vet att våra lärare kom från godet och inte kan göra till studier så ta god vägen och så kunde Jesus känna sig smigra igen men han var angat smigra. Tog jag ett nutja människa sonen som kom här för att utinna det värsta som skulle till för att han kunde släppa bygg och jock. Alltså att han nutja människa skulle bygg och jock. Alltså att det är en otrolig huxan och hatta vi kallar lantarmal i hem Kristus och jock. Og samankon det et avstøyt. Og særlig taimon som har finnet kilo på alt. Øysene oppa Guds år. Tror jeg at de har gjort seg sin egen hoksan om hvordan alt hanker sammen. Og til å omtra med at oppleva mennesker utlegger Guds år vid sin forstande. Og at det ligger fullkomlige övertøy som liv i. Du forstand ikke mer, sier man omkatt i nærka, om til hvor god det er. Ta blir han bare en godtor, mittlen, som ikke er godtar. Akkurat, ja, nettopp, ja. Og så tar jeg dette hente vi vorste om noen fra godte som kom. Som han gav inn i tøtt lov til vorste om det øktast herren, og jag skulle inte ytla till vid. Så hände det ont. Jag tog fick strunna som stortet under också. Tryggven. Bäst tryggven av Jesu blå. Lösa kan hjärsta i loje. Och loj var ett ävet loj. Geva till Jesus kan. Öjna loj och i iverflå. Och jans blå i lojn. Och så hände det. Och så blev vi låter in till Salmon och för också Salmon tar jag en uppenbarelse för honom. Han säger yngstar kvart och vilt och du ska få det. Och Salmon han ber om visdom. Ja. Han ber om det som han sa han tar det mest av ödlån. Men han sa att det inte tog att han alltså det var inte han som fick sig själva så att men du ser ändå den här unga mannen han har haft David pappa som fyrdom och jag lyta herrarna. Lyta herrarna öllum hjärsta tog in men lyta inte vi tog och säger han i årtökena. Känn han öllum löjen tog in så kan inte göra till sina rattar. Och att det är Salmon som skriver att det. Och han talar om sonen som över älskar. Han talar om sonen som är färgsist. Allt och så framvägs. Allt möjligt. Och så tjär vi han skriver årtörs när han skriver. Den jag skriver om man och när jag skriver av honom. Och så kommer han till prätkaren och nu skriver han om allt det som
händer under solen och han får ända att skriva om det som händer ser under solen. Och tog till andra kapitel prätkaren och vad säger han om sig själv? Och till och i verkligheten en reande söva en kanske. Tog till läser lagen om konka. Och i 5:e Mosebok, lagen om kanske. 5:e Mosebok det nöjjan 16:e nöjjan. Ta och då ser man ber vi ta versen i Herren så sa det till att allt det som loven säger han inte mått det ger. Ja. Så det ser här hur så loven virkar in att han naturliga människa. Ja. Det är akkurat. Ja, ta. Som Paulus sitter här i Rombranche, ja. Ja. Att bojet har väcker upp gyrntorna. Ja. Att säger att du måste inte gyrnas då. Ja. Så vaknar gyrnten vi, ja. Ja, han vaknar, Ja. Och han säger alltid det så här 4:15 här att loven är kraftsyndaren där. Ja. Och då tar det så läser det här och i prätkaren 2 det som man själv vill skriva. Jag säger vi hjärtan mot kom, jag ska röjna till vi glädje, njuta och i gott der. Men så var ösnen till farfångt och så fer han ner efter kökten vers. Vi latren säger toers vittläser och vi glädjena kvart 92. Jag kommer också om att jag skulle lika mot vi vojne, men hjärsta mot samstånd till slöjten med vursdagen. Och halta med till dorskapen, inte det fick sucha att bäst vara människa bötna ger under himlen till att det är till allt i livet. Alltså det är otroligt han löv sig när jag åttan. Att också om att han som lever givet och vursdagen är här. Och han fick allt som han nu nöjter. Ja. Och alltså omframt. Omframt, ja. Han är slags pjavst att störst för jag finns här. Det mesta vi lån. Ja. Längt liv och rydgedöme fick han omframt. Ja. Och vi ska inte läsa allt det här. Men jag kan ska läsa en 2-3. I Savnheimarösten silver och gott, vers 8, då är det bara skatter som kommer från främmande om Konkon och London. Jag fick mer sankarar och sankarinnor. Och till hans som är listor, manna, konor och tanekvar. Jag var större och mäktigare än alla tar i 4 mer hade varit i Jerusalem. Ösne vursde om vår moin var verande samer. Allt det är ej och mina listor lät det få. Alltså lät det få. Snackar om en av sig själv. Mestlig malbunna. Ja. Og anka glädje nokta i hjärsta mojnon, to hjärsta mojta i glädje av ötlun streve mojnon, og i hesson la lønnen for streve mojnon. Og så kommer han ligge til etter her, som på en måte brøyter han, det jeg leser, altså, så ikke brøyter han, tror jeg at det sier om hasangen, at det er en løsning av Salomon. Han kom etter til herren, altså. Han ble etter til han, som tar vei bare herren og ankan annan. Men det har vi bare hørt. Ja, jeg var ikke til å høre om det. Nei, jeg kan ikke minnes det jeg har hørt snakket. Jo, det har vi hørt om Hasangen. Akkurat, ja. Og så sier han i vers 12, nu får jeg ikke at vursdom i dorskap og favesko, tog kvært for til mennesker gjøre som kommer etter konk, det samme som konkur, det samme som langt er gjørst framanånda. Jeg sa ta at vursdommen stender hakre enn dorskaperen, og samme som ljøse stender hakre enn virker. Så dette er øyne jeg mynta tala i Gamla testamentet om det som vi tog i og i til nødja sattmalan og i brøven og lese om at
Livet myskre og livet ljøse. Ja. Livet ljøs noen, så han ljøs noen. Så har samfunnet for vi annan. Vinnes jeg en taler sier, for vi annan til to og Herren som har samfunnet. Og ljøs. Og det skaper samfunnet ut etter. Det låter samfunnet skaper Det vandrar. vandrat. Ja, ja. Samfunnet. Så det är helt en santan, ja. Och så ger han en nyestøve her. At jeg sa at av vursdagen stender hakkeren, dorskaperen av samhold som ljøse stender hakkeren myskre. I vursi hever eie høtte noen, men daren konkur i myskre. Og da du leser det som David skriver i Salmen, så pape til Salmon, så sier han, daren sier i hjertan, han ikke god. Og så lyser han hans her, levna. Ja. Og så leser jeg leiet for i hesfer. Men jeg tog til øyne sånn ørengang som øren. Og hva det nå mener vi? Ta seg i hjertan møgnen, som der noen gangs for å gengas mer. Vi. Ja, men Salman fikk styrst atlan vursdamen som du har bruk for fra godet. Man kleiner jeg kanskje at det. Og hva sier han om det? Nei, han sier, kvært betar mer ta at jeg har vært over hans visor, og jeg sier og hjersta møgnen, øysen jeg hette fafant. At vursdamen manna, det er jævlig omtalen for skriften, det er løster fra god. Altså, han er bare kjølsøkt. Som er det søkt. Skriften av Løysan, ja. Til lykka løyter minni om å vise evet, som minni om daran, av kommande døven vil jo alt lagt lengst og gjerne glemt, og må ikke vise dødja lykka vel som daran. Det var løyter av løyven, det er antekts med alt, som måtte sjålen i henter. Alt er jo farfångt og ettersøkt etter vind. Nå leser jeg ikke mer her. Nei. Hva sier du om deg nå? Ja, det er øyelig spesielt til Jonon. Og det er prekvarsreisen av visdom som han finner fra herren. Men som du sier her, at han løy seg fjæra, han løy seg selv fjæra alt det som han ikke skal. Ja. Ja, akkurat. Og han skriver det. Han skriver det til okkerne. Ja. Okkerne ødel faktisk. At sujane hans har tog, ja. Og jeg vet at pratikeren han vil øyla nekv lisen av mennesker som annars ikke leser nekv i Bibelen. Ja. Og det siterer øyla ofta pratikerne. Og det, men han sier okkon og metar han nekv interessant, det må man bare si. Og han gjør ekleingene her, og han legger så dent, og dette her er under solene. Og det er det som må minnes til, Paul, det er at det er ekleingene som pratikeren gjør, det er under solene. Men han som er ovenfor solene, han som er skapt solene, og tøyene, han som er hin evige, han hever allikevel lagt etter såles rettes at det gjør okkon eisnekka som liva okkara liv og man for solene. Det gjør kanskje løye, men la meg lykke for å leide det fram, for jeg siterer det rett her i Kolossebrevnene, sier kapitlet, her sier han her, han sier, tid ta opprast vi Kristuset, så søker det som åmafyrer. Altså åmafyrer solene. Ja. Her Kristus sitter vi høyre håndgods, trai etter tog som åmafyrer, ikke etter tog som gjøren er. Tid er jo deg, og lovtikkere er fjalt vi Kristuset, og i god. Ta og i Kristus liv okkar åpenberast, skulle eisen tid åpenberast vi honom og i dord.
Så för en måte kan man säga att predikaren han uttömmer alltså allt det som heter heimer här att geva och i botten och grund. Ja. Alltså ta predikaren är livet vi är vidgera det heima så är inte efter. Och allt är farfangt. Allt ändar i farfangt. Ja? Och här säger han nästan i Rombrand och lycka täcka till vi nästan här i Rombrand 8 här. Ja, han säger i vers 20. Ja, det täcka vers 19 att skapningen troar och stundar ju efter åpenbering Gudsbarna. Och det menar så vi är så dårtna som han säger här i Kolosserbrevet att ta i Kristus liv okkara åpenbara. Skulle vi eisen være åpenbara vi honom udorta. Ja. Och så han att det här skapningen troar stundar ju efter åpenbering Guds barna. Skapningen var ju lagt under farfangt. Det har så år i atter farfangt. Ikke vi vilja synon, men för hans skull så leie han under hennes, under farfangterna. Og i vogn at skapningen vi skal være løster ur traldømme forgangelig leikas til dørderfrelse Guds badna. Dette her kan jo kanskje sinter innvikla, men dette er avmedelig avhverst. Vi tar så faktisk om tver skapande, da. Året tar så om tver skapande. Ja. Det är skapande som vi skapande själva som vi läser att i Gud skapte att han säger verljus och skapte allt skaparverket som är allt det som människan kan söka och tro efter söka. Det är ångat som betyder det kvar vi tror att det kommer långt ut och akkurat lötne är en runt affär av ut vid en tillskap som ska sökas upp att långt ut då. Men verkligen är allt här under solen i eisne. Självt om vi är om för solen och fysiska förstånd. Men tills de fyra skapanden och vi läser här i Rom att Gud själv har lagt skapningen under farfangt. Men så tar han om den nya skapningen eisne. Ja. Vad ska jag säga alltså? Ja, nettopp. Ungefär till dem så i Santa Korinth 5. Allt är vår nytta. Så det är och här är vi så vi tror ju sitter här och tid som fylja vi och kon äsna enten i Sjönvarten Chictos eller kanske tjej. Vi är all här nu. Och vi stannar faktiskt mitt i mitten på dessa boa skapande där. Eller så boa skapningarna kan man säga. Det är upprundande naturliga som är farfangt. Och det är farfangt. Det är verkligen farfangt. Tymmer för utjobba det. Men så är vi samståndseisne. Eller låt mig säga att jag visst att farfangt hon höjer ju till detta tymliga, till det som sasta. Men samstånd så är vi eisne av honom. Ja. Som inte är tymlig, men det är avgöra. Ja, och det är faktiskt rätt intressant för oss. Ja, vad så tajt och överför det som läser predikaren. Ett ettla tajt och läser Gamla testamentet och tar ändå till Nya testamentet. Ja. Så sagt till dömes till nämnde här och i 17 Korintbrev, ja. Så sagt ösne och i förra 17 Timoteusbrev vers 14 i kapitel 3. Och hette har väl näka som har hjälpt mig. Och med det väl och jag nog löve. Till det här men vär to och tog som to har lärt och som to är vår sannförder om to varst ju kvar har lärt det här. Och det är fiskene som onkopginte att ta det till men så säger föräldrarna som lärde mig och jag sa kvinnor och män och det lite samkomna av Tofton som heter en otrolig omsorg för mig. Jag bara undras mer ivrat här. Ja?
Men bort ur her som flotjen av människan. Bäge in i min heime og i samkomne. Og rundt om det som ikke endelig kom samkomne, tryggvande folk som var gode med. Så sa jeg øyn. Og det var godt. Akkurat, ja. En heilig ant. Ja. Som bor jo i tøym. Ja, nettopp. Og det er så nå for å lese atter, men det er jo i tøy som du har lært, og som du har vært samført om, du varst jo hvor jeg har lært til. Ja, det var han og i tøym. Ja. Det var nødja mennesker, og hvis vi vil lese hvor jeg det, og du kjenner fra baden av henne høylov skrifter som kunne gjøre til vysan til frelse, vi trunner av Kristus Jesus. Alle skriften innblåst av gode, er nyttelig til lærdom, til sannføring, til rattløying, til oppfostrande og rattvise. Så Guds menneske kan være fullkommen forsfri å gjøre alt godt verk. Altså, det var Guds menneske og det er sånn øynstøk og personen som atter og mer tentreie. Nått lov, akkurat som Jakob sier det. Han sier det første kapitlet at alt gav gav vers 1 åman fra, kommer nye fra feil ljøsene, her som ikke brøyting eller skiftene til skuttet så. Tøy etter vilja så innom fattigan okkom vi sannlagsåret, så vi skulle være fromgraver skapning hans. Altså etter fromgraveren er vi og i Kristus. Ja, og her tåser vi om ta nødja skaparverket. Ja. Nå er det inne at du nødja. Ja. Og det er så medelig underfor det egen løyker som Peter sier i 3 kapitlet og vers 4 alltid det, at han kallar det dolta, frøye til å være dolta mennesker hjertens. Ja. Ikke det utvarstes, men dolta mennesker hjertens. Her er etter til mennesker. Vi er noe spek for å stille anta. Det hever spek for å stille anta. Ja. Og det er en frøye som er god til ekvelig at du er bare. Jo. Ja. Ja, morgen har jeg fremme her av tjeja, og her endan av 17 Korint 2, ja. Men god vil takk som i Kristus i alt det leier okkur fram til sier, og så heter her, og av hverjon steg leder gåva enka kunnskapasjons åpenberast vi okkur. Ja. Så faktisk sier han til at det avkjønnelige som er han, vil åpenbæra vi okkurna, tog gaur enke. Ja. Alltså, enke, og han sier om, altså, han er ikke kjønnelig, ja? Men han sier han skal være åpenbæra av det her. Ja, men helt ikke det deilig at vi er avkjønnelige en enke. Jo. Så jeg hadde jo en mann og menneske, det sa til Jesus, ja, men han er sånn kjæsmien, altså, og så framveges, og hva var det men som landet meg? Ja, alle vennjøkene. Han var ikke fattig av noe, han var bare fattig. Ja. Og jeg nå like med inn i hentan høymen. Det er godt å være pappen hans. Sånn, ja. Hele anten kom over Maria. Hun har ikke haft vinnende fra mannen av Gjørst. Nei. Det er så akkurat det. Han er jo fullkommen. Ja. Han var fullkommen menneske. Og han var fullkommen god. Ja. Altså, og i feir 18 av være god. Og i mor 18 av være menneske. Men som menneske stiger fram, var han fullkommen. Ja. Han var ikke ui hånden og vi hånden som myskre kunne koble på. Nei, han var fullkomlig utan stoltløyga. Ja. Hva skulle han bruke det til? Han brukte det. Så han var fullkomna. Ja. Og han øvunda ikke. Og han heter det var kjølsøkken. Nei, det var alt. Nu kan man ikke kvære han var til en konan kom inn i huset, så så med farsier noen. Og huset var fullt av gesten, og hvordan spiller til han kunne komme inn her som han sa at han satt attast. Han satt ut vid dittnar. Og han släppte sig in og til hans var født. Og på en av veien så var skjøymen, farsieren, klarer
Ja, var han profeter. Ja, så visste han för och hur han tar kvinnan var. Hon är inte fått kvinna. Alltså, Men hon hej han gå en gång visser. ja, men tja honom. Ja. Ja. Tja honom första. Då vet och gav inte kryssa för gode. Och så var vi där med de människor. Ja. Alltså han där kvinnan hever helt visst av en eller annan hatt mött Jesus i Arne att det. Enten beinleies. Alltså vi kunde gita kvar kvinnan där var kanske det var kvinnan som tar kom drassande vis som där satt var tisen i håret. Ja. Kanske det var hon. Men kanske det var någon annan, ja. Men på en eller annan måte hej hon känt nøyene og kærleikene og kraftene fra Jesus, ja. Og er hun kommer her til. Annars er hun ikke kommet på hentamaten. Det kan godt være når hun sier bære hever hørst om han fra øren, og tannbåskapen hever sett han av fruja. Ja. Men hun kommer så her, og hun hever henne gå en gang visser. Ja. Og tanka også enge som hun faktisk ber visser, åpenberer til at han hever møttene Aren. Sargarsankeren kommer i midtelen Jeremias og Ezekiel, og Isaias evangelisten i Gamla testamentet, sier det. Ja. Og Jeremias var sargar med over. Altså han var utrolig, når jeg søkte det. Og så kommer han og skriver sargarsanken. Og hva sier han? Han sier dette her, om seg sjølvan til nei herrens. Ja, han sier om okkom, ja. Om seg sjølvan okkom. Til nei herrens, vers 22, kapittel 3. At det ikke ute vi okkom. Hon ikke oppe. Hon nødt kvann morgon større trofaste tøyen. Herren låter moin, sier Salmoin, tog vevne jo han. Altså, utroligt. Hon nødt kvann morgon. Når hun ikke nødt? Kan stå, og i tøyen og løyve sier at det var gammel nøye, som. Ja, kan det. Hvor? Tog alt nødtjør, og i tøyen nødtjør menneskene, som Jesus sier ved Nicodemus, sannelig, sier til kun til må få oss nødt. Til må få oss nødt. Ja, men kan det være inn og i løy med å være fatter av nødt, altså være fatter av henne for å se. Det ikke være fatter av nødt. Nei, det var fatter om mat. Ja, det fatter om mat, ikke sant? Og at det her, at alle steder i skriftene til du leser, og særlig så sørst og det her, så gjerne være her søgnast, 8 dager, 30 dager. Hva underfullt, altså, til virkende løymot, at du nødgjør, og i tøyne løyve, og i tøyne nævige løyve, og i samfellet ved Kristus, kvann og inn det. Ja. 4 god. Og til ikke til at nå fikk du næka som vakna i atter fra før. Nei. Du fikk næka nødt. Alla tøyne. Ja. Nei, gav Guds evet lov og i Kristi Jesu herre okkara. Og nær det ikke evet lov til ångat. Ikke evet lov, til evet lov alla tøyne. Og evet lov, der kan du ikke eldast. Det han ikke tog. Nei. Altså, det veker i hovan og sånn ek, som anten vekte noe gjør der. Og hva er anten til han føyer til et eller annet han løvtøyt, løvgar til, løvtøyt, ber de oppe, løvtøyt, til en mætor, år mætor, menneska liv ikke brei og en men av hver år som ganger ut av monnegods. Det bare sier til at det menneske nødt. Tannskapninger kan ikke eldes. Nei. Og enda som du nevnte her i 17. Korinterbrevet 5, at om så utvarse mennesker akkurat ganger til grunn der, ender nødtast til
Innvarstes menneske åkara, det fra det, enda noe sånt. Altså, det jo i seg selv alltid det samme. Ja. Det är kan det. Men nu ändå du att här vi mycket uppenbarelse. Ja. Jag tycker du känner till Luca väl som och och andra som bär oss år fram att du vill be och kanske skulle gå att ut lockast och så ständer fast och du vet inte ångestpression. Så ligger frestningen här och rena och ha lock gammalt fram. Ja. Ja? Det gör det. Och det har vi funnit att det fungerar omkant. För måste vi komma, ja. Det är helt annat så att Herren talar av nudgen till den den samma sannolikheten. Kanske visar samma vinkel, eller visar en nudgen vinkel, men det kommer från honom, från den nudgen och från den nudgen människa. Det är ett liv som så valsikna och som så intressant och som så givande och som tryggt och det så gott att det nudja livet som han har fast in i okkorna. Ja. Og då det så sint ui okkon, ta vi ikke leta til å slippe fram til så et fotla potensial ui okkon. Ja. Jeg har et underfullt samfelle her av Messenger nå, det var noe som vi ferner. Og det var vi et menneske som tar vei antallet samfelle. Og så skriver jeg med til annet hette, les bare Lloydsintora, på Sjøresnera. Og så sier vi hentet denne personen, altså. Men altså Herren gjør vi åkken kvann, øynest av det. Til ønske at vi farna vi av kvarjon, nødjon, mått. Ønske. Først av gavun, etla av rinko. Og hva det så løs? At det farna, det ikke tids fra til farna. At det var gav til, jeg skal røyne være gav til det, ja. Til ønske at vi farna, byrjan til alt og løy vi okkara sammen med hånden i nødt. Hver sekund, hver minutter og så framveis. Født av nødjon, bonas nødj, eldas nødj, tog til gamle færre, vi liva nødj. Tog til evig løy vi alltid nødt. Og vi så Herren. Etla god som anden, altså. Vi i Kristus, han var året som ble holdt, etla Jesus, han fikk navnet Jesus ble holdt, og da stender han døye og i holden han, han var kjørt livant i andan. Ikke i noen andan, men og i andan noen. God ande, altså god anden. Og tryggven for lengt ut om allar grønsene til akkurat egna vid. Lengt ut om. Tog tryggv fotvissa om det som lønner verer, sannføring om det som ikke sast. Og vi trunner fæta vidt at heimeren skapt vi året gods, så det av tog som ikke sast, at det som sast våre tid. Ja. Her brevbrann, ja. Så har vi själva tanten som vi nämnde Aren och Lloyd-syndrom som knappt jag kom till mig som är läs. Ja, men Jakob säger det akkurat det samma och så i någon brev och i samma kapitel som han nämnde i Jan i det första kapitlet och hur kan han få hesa bara målsättningarna att virka själv. Den fyrre frosting, og han sier det her i første kapitlet om Jakob, og han sier det. Han sier, brøver, råkne til for det bedre glede, ta et tid koma og i alskens frostingar. Bedre glede. Å koma og i alskens frostingar, brøver.
og let det tåle løya til fullkomne vers, så det kunne være fullkomne høyler, og ikke vantar å ha tikk. Altså, ta hetta kom inn til moin, og så sier han, i vers 12, «Sjælur den vevor, et letta menneska som helter ut i frosting, ta i livet til å røyne han, skal han få kron og lustens, som god til å lova tøymon, og jeg elsker han. Og anken sier til han vil frostar og god. God vil ikke frostar vår, i noen etla, og han frostar heldur onkan. Nei, ein og hver tikkara vil frostar vår, ta han vil drien og lokka av sin egnu kjernt. Og så løser han, ta i kjernten, færen at genka vi fostre, før hun sint, og ta i sinten fullvaksen før hun deg. Og så kommer dette som les. Vittlest ikke, elskar bra moiner, ødga og gav. Og tjokk noen heter her affære inn i frosting. Minnes, så her frostingar. Og jeg skilte slett ikke hvor det kom. Det var så her. Og jeg var onker ta, og ta man altså, mest ganske Arina Michel av frosting. Altså, hva kom det fra? Jeg kan si det her. Ja. Altså en egna. Alltid, skjønner du? Det. Og så måtte jeg bare råpa til god. Is god. Herre, det bare til som kanst hjelka meg. Og i Kristus alt og løyer og kom fram til sier. Som du sier, ja. Nettopp, ja. Jeg minnes. Ja, men gavsta? Nei, det gavst ikke. Som Jesus, hadde vi til først, da Jesus var først av våre øyemarsene. Det korsjane gos. Korsjane, ja. Ja. Og så stod han og rønte det trutsaferer, og han sier vi Satan, du måste ikke først herren gå til, og herren gå til, skal du tilby, og honom skal du til. Ta våg Satan fra honom, øyne tog. Ja. Øyne tog. Så skjalt han som hei alla gos røgnløyka og især, og var fullkommen. Han ikke kunne vise noe sinns om han fikk først. Men hva det som var rundt i okken? Hvis det fullkommen ikke var i okken, så hadde vi ikke vært rundt. Det trengs opp i møter til fullkomna som til vil. Hold det gjernas mot de andre. Ja. Og kalla herren tant at verset nei, og han skal hjelpe til her, og han skal, og du skal prysa meg. Kalla meg, sier han, sier herren. Tant at du verset nei, og jeg skal bjerga til her, og du skal prysa meg. Ja. Det Og alt dette stenter i skriftene, det er jo gammel og nytt testament, alt dette. Som vittjer, jeg ser, nå kom jeg inn og alt det som jeg vil til slippe inn av i det. Ja. Ja, det er nødja. Kan ikke frostas. Men det gamla frostar. Og hver det som fettler ta i frostingen vinner, det det gamla. Det slipper ta at jeg ledger der til denne fremtid, og jeg har ofte sagt det til meg selv. Hoksa der til, Paul, i det, at to fall og gjennom sinn, som alle fargen visste om. At han var så lengt lov sammen i herren. Ikke tog at jeg nek av meg selv, men han sier det, og Jesus brev noen, kjær ikke alle andre Guds sorg. Hånden som det var innsiklet vi inntil løsninger der. Og så eimer han ta i frostningene komme. Og det kan skal løye snakke om det nå, man gammel, men Salmon snakker om det. Ja. At han var. Og han måtte bare sannhet. Alt var farfunkt. Og et øyelig ljøtt vi frostningene fra holdt noen at han at
Du bara lästa vara tant du är. Så ja. Och du hällde det. Det var kära fra. Du hällde det att det går ut till. Nej. Det ska inte byta där in. Och allt möjligt kommer in i mitten i mitten här. Och vi såg söndagsskolan om 4 år för frosting. 4 år för. Så man 4. Så att vi jag känner som bara han 4 i affären, han rejer Santoris. Och vart ena ställen när man inte måste färra så skulle man inte färra. Man skulle inte 4 men 4 år för frosting, säger han ut i. Han var sånt att slå börsen till första som jag visste om. Toy sent just to ta. Det är inte sent av första. Så det är halte som frostar. Ja. Det är alltså halte gärna mot andan. Det är det här som jag nämnde Jan det här spänningsfältet. Ja. Som vi alla tøyna liv i. Ja. Til det er vi etter holdt noen fra fyrre skapene. Og vi trunne så er vi en nødje skapninger. Og i Kristus, ja. Men vi er ikke kommet til himmels enda. vi er her enda. Og så lenge som vi er her, så kommer det alle tøyna å være et sånn alltså hållde Jerens mot andan och andan mot hållt nåna. Och han säger faktiskt bara för att det inte skulle göra det som de vill. Att det är liksom hänsikten vi hässen här. Ja, vi skulle göra som vi vill. Är man bara gjort att det är för Atlant som är vi här och kanske vara vi sådana. Att har vi inte lärt av teori. Nej, inte. Jag finns ju något ni hade och till äcklig avmarska så jag tar den. Och men röntorna. Ta i liv där att röjna han. Ska han få kron och lustens som god över älskar tajmon. Alltså alla tajmon som älskar han, alltså älskar Jesus. Och han älskar vid det var vi inte så att säga han, och det var vi inte så men tryckva så kläs vi till honom vi en vi och dörmet är glädje och vi nå målet för tryckvåkare frälsa salarna kan helt det dumt ja frälsa salarna här och så att det ända det så ja Det är akkurat, ja. Jag hade inte man blir stolt av stand och forskning. Tog att du kanske blir stolt av det. Tog till Herren. Ja. Och det här som cyklar och halsens forskning. Ja. Det häver en ändamål. Ja. Vi ser frestingen, vi kan läsa här ur 2 Korint och kapitel 12. Ja. Och han säger här att jag tror om vi då kanske in där synden nu alltså vi när han kom in i 3 himlarna. Och så säger han satta verset visst vi står om så rosmär så det har vi satt det säga. Men det låter vara för han ska huxa hackre om mig en tär som han ser med vara eller höra mer. Och så säger han här. Och för att jag ska inte göra med storan av henne höve åpenberingen mig given törner och i hållte. Och han säger att till angel satans för att han ska slå med och kvart är så ändamål här så gör mig inte storan. Att jag inte gör med storan. Att han skulle vujja fra meg be i herran om trutjafer. Men han sier vi meg, «Nøye min ter nå mykje, tog kraft min ver fullkomn og veiklega. Tog rås i meg helst av veiklega min, fire at kraft Kristusar kan kvila av mer. Og tog har vi gått mot i veiklega og ringar viffer og så videre, ja. Det är äckliga naturligt nu bara sätta den spåren sen kvar är inte första år. Det näkar som livra gör som inte första år. Nej.
Nej, inte. Nej, jag ska säga att det var bara att det är lite kyrkgarden. Som inte var fräscht där. Ja, men han som och jag kom bor. Är större. Ja. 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 Än han som är hemma där. Ja. Ja. Och tror jag att vi lever ett troarliv, va? Ja. Vi är inte bara kommet till trygg, Nej. men vi lever för en eneste en där uttryck, va? Ja. Ja. Och så han säger här om människorna om det som är sikra hem någon. Ja. Ja. Ja, ja, nettopp, ja. Ja. Men det är alltså vi trunna. Ja. Alltså men vi är inte lätten färgläs efter det som man sagt, va? Nej. Vi alltså vi har inte tomrum att söka ta ett land är fräscht av en lunchlä alltså det är alla möbler och så kvar fräscht alltså allt som vi också människa liv, ja. Ja. Men vi har talsmannen Tjåkon. Han är inte bara Tjåkon, han är Ujåkon. Och han är kraften. Det är bara det som så Paulus menar vi är det som jag läser här nu. Det är att är nå sterskere, halte med vera nå sterskere, så har vi ikke tørv av til kraft som han er uimæra. Ja. Ja, varst du nære som hadde utan og emjukløyka. Nei. Og i tog emjukløyka som Jesus levde lys ut av gjør. Det er akkurat det. Vekna ta fullkomna människa han var. Ja, ja. Och titta samma sak. Ja. Och så tror man faktiskt se att frestingen är faktiskt samma ännu där som ta och i frestaren själver. Ja. Vill det vara större än goda. Akkurat, akkurat, ja. Han säger vad jag kommer tänka om det sista verset här för att du måste väl tro. Han började vi säga att det år. Jag har så långt att lämna nämnt det. Jag börjar torra. Så torra, alltså nu menar jag inte att det står men det kan virka skövt alltså. Hvis man inte täckta till sig i andan, va? Han säger här, det år att troar ankor efter omkänner en bättre. Det är biskop. Jag vill biskopor. Ja. Alltså det är en omkänner till det här omkänner vi tar emot. Hallå. Ja. Det är sant. Det gott verk kan det ro till. Och så ändrar han det här och så säger han hur människor skulle vara och så framvis att det här är det mednan tossar om. Ja. Så säger han i ändan av en sån kapitel om vers 15 och 16. Men skulle det inte komma igen. Detta skrivet här till att det var en kötta komma till tog, säger han vid Timoteus. Men skulle det inte komma igen. Skall det vara här som vita. Hvordan øyn øyre beres i æte huset gods, som samkomma hins livande gods, stovål og grunnvadler sannløykans. Hatt samkomma gods. Att hatt ikke huset som det samlas i. Men hatt det teg som huset. Teg samkomma gods. Til huset. Så säger han, och som øyn og kvør man sanna, størst løgntarmal godsøttans. Hva er løgntarmal i 1804 til at øttast herren? Hva er løgntarmal til han? Ja. Til han som var åpenbæra over i holdet, rett og størt i anta, sattor av ånklom, prætgaver med den folkeslø, tryggven og i heimenon. Det kommer tenke om det, du tar seg igjen. Tryggven og i heimenon, tidsen opp i dård. Ja, han sier det faktisk alt det. Ja, alt som det er. Tryggven og i heimenon er det han som livande kjørter.
Han var deir, men ikke livande aldri at det er. Og I heve liklar deian, så det er det ikke synes. Sier han i åpenbæringen, kapittel 8, han åpenbærer seg for Johannes. Ja. Jeg vet ikke hvor snakket vi til kom, og jeg tror jeg ikke. Det er en utlød etter, hvis du har råkt på hjertet. Ja, det er så helt øynestandende, om to er om to nekvar åpenbæringer, og først er rausa der av deg munn, så er det en dag. Tog det ikke I andan og en rausa seg selv. Nei. Om to nekvar frostingar, og to først er rausa der av at to klarer jeg stand til frosting, så lojer to. Ja, ja. Anken klarer av seg selv å stand til frosting. Jeg vil ha frostavur, ikke sint, men av fattlo I frosting. Og han som fettler, han fettler ikke I andanon, han fettler I holden. Det samme som frosta til fettler. Det er så sjansstøyt her. Det sass så vel at vita hva det og hva det og hva og så framveis. Ja? Og jeg kan bare si at tjänastan fra god det så dyra bara. Att det var mynter så ofta I bröven om tjänastarna. Jag vill ha tryck vår tjänastarna. Och vad är det mynter om det? Det är akkurat verser som driver en öjmande och samband med det. Nu kom in en näka som inte också om att säga något om. För att tjänastan inte ska vara lasta. Och till det verset jag vet om du finner. Ja. Det är som vi lever fyra inte att vi skulle vara näck. Men att Kristus som alltid så nu vi ödlom där vi ska vara dörmeter och lika med oss. Vi är det nu vi löjvi att la vi deja. Tøy, Filippra 8, att livet med Kristus. Och dejen vändning. Men om det är livet, og I halten om, altså I hesen likam om, kommer avvokst av versemånen. Og nå snakker jeg som om Kristus i med her, så det Paulus her. Så vet jeg ikke hva jeg skal velge. Jeg har behov av her igjen, og være seg Kristus. Tog til menga bedre. Men jeg vil verande jo I likam nei var for tikkara skuld, og han hikker på teg, og man sa at han skriver at han brevet til som han ser teg. Han elskar deg, han hev deg I hjertan. Og hvordan ender han så til han sier der, men om det er livet og I halten og gjemmer avvokst av vers, men så var det ikke hva skal velge. Jeg har hova for igjen å være seg Kristus til menga morgen. Det till menga bättre. Menga bättre. Men att vara verande I halten nej var för tickara skuld och tog vet det att det ska vara verande här. Tick inte fram och glädje I trön. Kan en människa säga att detta dreier sig om mig? Nej. Kan bara säga att ta ett människa som säger att liv I Kristus. Akkurat, ja. Man kan bara säga att I Kristus. Ja. Ja, det är akkurat, ja. Och tog läraren, inte åkare. Hon hans. Ja. Läraren. Ja. Och vad har funnit att det? Jag fann att jag här en annan dag leita I efter en vers här I Korinth 6 mycket fan och det var det översta verset. Och han kommer här, jag ska läsa tror först versen här. Han säger som och hade bänt att han har sagt att det här att han så kände inte synd gjorde han till synd för okkom för jag vet I honom skulle vara rättvis och gods och så säger han som tar I arbeta samman vid tikon amen vi tikon ta eisne att han må inte vara anxious tid av teach emot nej gods. Här det ja. Det är som vi fann inte ännu så jag hukt för länge ner ja. Så sier han her, han sier jo at herre tog så mer takna I spønharget det, og frels og dagen kom til hjelpar. Ja, nu lea litt tog, nu frels og daver, stender her, frels og daveren. Og så sier han, vid I ångan hatt til avstøyt, for at tjenestan skal ikke være lasta.
Nei, i ötlom prekka vi okkon som tjenare gods, vi miklo tål i trångton, og i nei, og i engest. Vi har sørst alle freistingene som så eisne koma under sløvun, og så sier han i fengehusen, i oppreistron, i møye, i nattavøk, i første, vi reinleika, vi kunnskap, vi lengmo, vi mildleika, vi heile andan, vi kærleika som ikkje verst eite, vi sannleiksåre, vi kraftgods, vi rattvises vapnen, bægi til allop og verjo, og i ære og vannære, og i ringon åre og gågon åre, som vittleiere og tog sannåre, som avkjenter og tog velkjenter, som teir og i dodja og vi liva tog enn, som teir og vi har tikkner, men tog ikkje drippner, som sorgar fotle, men alltid gleier, som fatakjer tog kjera mange ruig, som teir og ikke heva og tog eia alt. Hatt det, og nå kommer jeg til det sørste, som helt fra det første er for at løyte etter det sånn her. Hvordan skal det bare til at livet etter livet? Og så leser jeg her for at måste fra 4 og fra vers 13 etter fra 12. Lät ångan vannvira til at du vært ung. Men vi taimot som tryggva firedøme, og i tal og i abborde, og i kærløyka, og i trygg, og i røgnløyka. Vi ugen i opplestren. Ameningene, læren inntil kom. Vannrøk ikke nøygavna som utar som var givet her vid profetåren, i hand og alle kjenken elst. Hokk som hetta, liv i hæsson, som framgång tog kan være øtlen åpenber. Akt etter sjolvun og etter lærerne, gjør støvet til. Tog tar to tærkjerst, skal du frelsa bæg til sjolvan, og det som høyra til. Ja. Kanskje ta i tågkatta nok sånn til år, som om det var det, ja. Men ikke nå. Da var man oppbyggven, han ikke var løtjene, men i det er det en glede, at lese etter og vite til, at jeg fikk han ikke. Altså vi at onker bare profiterer også om meg, altså självon ettla onkel nei händerna med och så framvägs och säga en ramsed också nej det kom och jag någon ötles som bäge hade profetår och han tog alla ting alltså det här att det var att bära så given herran och i tog att värst som här var börja skulle hålla fram och i time och som var det yngre år, no? Akkurat. Ja, det var underfullt. Ja, jag hade vi tog sig under en annan dag här. Hur så får vi leverera detta vojar, ja? Ja, akkurat. Och jag minns ju vi nämnde det, jag hade inte det som jag nämnde det här vi elden som bor i okken, at han setter eld etter i ånder, ja. Etter som går i engine, så remote teaching av ørene. Ja, til det at man hever ikke, til det heter ikke noe to kontroller. Nei. Altså, du kan ikke ha kontroller til Herren som hever, ikke kontroller der, men til Herren som lever så et liv, og du tar det like ham. Och det är bara så som man säger stor nöje, men nöjen kan kors vara stor att lite alltså nöjen är allt. Det är akkurat det, men jag kom tankar om det jag är framme i morgon här och tjeja. Ja. Så tar sig om Moses tankar om den här fjällen och han skiner sig dörten, ja. Och det har varit teacher så hade någon kapitel 7. Han tar sig om dörtna som svann borster, ja. Men det som var vi Moses var det att han visste inte allt själv. Nej. Att han skina. Och det var en fantastisk dörta. Men här säger så Paulus och i 2 Korinthierbrevet att han dörten är inte att räkna att det måste ta ett dört som vi ejer och det har vi hela andan som är i ockorna. Jag minns det att det vet jag en sjukhus söndag kvalitet och det var slags visionar tog men det var en tarvor här. Och här ligger en ja. Det var grund i en tjön som jag blev väldigt gav vid.
och hon var 20 år yngre än han och han var 20 år äldre än hon och titta samma sak om på han kom vara. Och så klarar jag inte ordentligt att veta om att det var dötter eller kona. Och jag kommer till att säga att jag helt att det gör man sån ek för skam och att det bara till att göra det värre och vi ber ta sig vi han och henne och ta sig och be och jag visste ångat och om det var färg och dötter eller mer och kom. Och så kom jag till hus och till till midnatt och jag fick sauna och jag får bara uppåt. Jag får ut av sjukhuset. Spurte mig inte kunde släppa in till de andra. Nu visste jag han där. Jo, så fer hon en jo, säger hon, att han värtser och han blir äntligen kom. Så säger han fer av att cykla med att jag kom in. Det är så skamfullt att säga att jag visste först ut eller inte. Jag visste inte om att det var konan till er eller att det var dötter till er, säger vi. Det här ska du inte också om, för det gör det bara bättre. Det var bara så vad sikna i. Alltså, det är Herren. Det är akkurat det. Så är alltid öjligt snällt för att få att det är livet nackan. Men till fyra mån att det blir rönt. Och gör det likaväl, alltså. Och det är många kommer från fyra. Så gläder det för sång och stånd sådana i. Och som vi alltid gör det vanliga. Ja. Nå, tack för det. Ska du lära under bön på Holland? Ja. Sluta. Ja, tack för det. Jag sa löt och tack för det Guds gåvor till oss till alla människor. Till att ånkan sindra dig. Till att allt skulle vänta vi och leva. Och till här har vi oj. Og til under at to til Jakob. Og til øyer bare etter boplass jeg gjør i det. Til øytøyne. Huset, øytøyne samkommet eller kyrkje, eller hvert vi så nevner at det her to borst, her tøynbostad. Det her to tempel. Vi husgods, vi tempel vi andre, sier år. Takk for det, og signe alt de som har lyttet av. Og se og leta være som vi enkan og i tulleter spretta eller komme av time som elskar til at jeg skal kjennes her i og at jeg skal merke alt det gjøre at vi hoa noen er bedre hissa selv og vel og i Jesu navn det. Amen. Amen. Så var hesen pastor av Gjerstamal kommet enda. Og vi som sitter her Daniel Adol Jakobsen og sammen med Marie Paul Ferre og Anja Hansen stand for det tekniske vidfærre at takka for okkon for hessefer. Pastor av her Gjerstamal sending noen å suttje av sjønvarsprasen til Iktus og av YouTube og her pastor for å komme ut av eisene settene. Etter det beste å si, tusen takk for Jesus for.